skulle gärna vilja göra det. Men grejen är att om jag orkar åka iväg, åka bort från familjen, det beror på hur länge det är också. Om det bara är en termin så vore det ganska skönt. För jag tycker att ja, man får ju mer utbyte av en annan kultur och man lär sig andra saker än man gör med kvar i Sverige hela tiden. Så absolut, det är någonting jag vill göra. Men sen om det är någonting jag gör, ta tag i det själv, det är väl en annan sak. Men det är många som tar tag i det. Under läsåret 2010-2011 läste 414 helsingborgare utomlands. Mest populärt var Storbritannien, följt av USA och Danmark. En som varit utomlands är Johanna Östberg. Hon valde att göra en av terminerna i USA. Alltså, turisminriktning var väldigt intresserad av att resa och se nya grejer, uppleva nya kulturer och lära mig nya saker. Så att, det var aldrig något alternativ för mig, jag skulle utomlands helt enkelt. Var det tanken redan när du började plugga? Ja, det har jag tänkt hela tiden, att så fort jag får chansen att plugga utomlands så ska jag ta den. Ser du några nackdelar? Det kostar pengar och det är svårt att, eller kan vara svårt att få det tillgodoräknat. Det är ganska mycket jobb när man kommer hem att försöka få de här poängen tillgodoräknade till sitt program och så. Och det tog väldigt lång tid att ansöka till det och mycket tid och energi.